Ur Idyll och epigram av Johan Ludvig Runeberg. Gossen hann till 15 år och trodde ej ännu att kärlek fanns i världen. Och han levde 5 år till och trodde ej ändå att kärlek fanns i världen. Kom så oförtänkt en bildskön flicka som på några timmar honom lärde vad han under 20 år ej fattat.